Hej igen, Johan Falk heter jag. Det här handlar om Socrative som man kan använda för att göra snabba undersökningar, snabba frågor med sina elever. Jag tänkte visa hur det här ser ut från lärarens håll när man kör en sån här quiz. Och jag har satt igång en quiz nu som mina elever kör, påhittade elever. Och jag kan klicka här på Live Results så kan jag se hur det går för mina elever just nu. Jag borde ha en Johan Falk som har gått igenom, svarat på 5 frågor. Svaret är rätt på 3 av 4 grejer. Första frågan var bara namnet. Det fanns ingen rätt eller fel på den. Och här har jag en elev till som nu har börjat. Påhittad elev. Det här är nämligen Johan Falk 2. Submit. Som får ett antal frågor. Och jag kan här klicka på olika saker. Ska vi se. Där. Svara rätt. Det var ju kul. Och kan man se det kommer uppdateras här uppe på lärarens sida. Nu fick jag fel här igen. Så jag bara väljer första. Jag har slumpat faktiskt ordningen på de här svaren nu. Jag väljer första hela tiden. Så kan vi se vad som händer. Om någon anledning går det lite dåligt att klicka på de här. Men jag vet inte riktigt vad det är. Sådär. Och när jag ser att alla mina elever är klara. Eller jag märker att de är klara i klassrummet. En del elever är inte så duktiga på att. Eller så här, glömmer bort att klicka att de är klara med enkäten. Så det står inte riktigt att det blir klart. Då trycker jag End Activity. Du vet du, det tar vi i nästa video. Vi ses där. De här blir jättekorta. Ses där. Hej då.